Tjena! Idag har jag på mig svart tröja, tight. Med lite mörkblåa jeans, lite tajtare. Uppvikta för det är inte så jättevarmt eller kallt faktiskt. Och vita tygskor. Jag har på mig det för det sitter bra. Det sitter bra på mig tycker jag. Kroppen syns. Syns att man är vältränad. I höst. Då blir det lite mer kallare, typ lite mer tjockare kläder, någon jacka, stora koftor, mysiga. Halsduk, kanske mössa, bättre skor,